Hallå, hallå allesammans! Då var det dags att summera sommaren 2023, som ju var väldigt växlingsrik. Var det inte sol och värme så var det ju regn och rösk, och så fick vi ju regnovädret Hans i knät också, som drabbade många av oss, inte minst mina trakter här i Lindome, knappt 2 mil söder om Göteborg. Men förhoppningsvis så fick ni som jag några, kanske till och med några veckor i bästa fall, soliga goda dagar när man kunde lapa sol och bada och samla kraft och vila inför en lång och besvärlig höst som står för dörren här, och därpå följande vinter som vi ju fortfarande inte vet så mycket om. Följ med nu om ni vill på en liten film här efter att jag har tjötat klart på 3 minuter drygt med god musik till, där jag summerar min sommar med tonvikt på solnedgångar, stränder och skogar och ängar, och till och med en liten katt som är med på ett hörn, och dessutom några kor. Nu åker vi! Thank you.
Thank you.